Att någon som har ett synfel kan rätta till det med hjälp av glasögon, det vet vi. Men hur går det till? Och vad för olika typer av synfel finns det? Det ska vi titta på i det här programmet. Vi får veta att den verksamma delen i glasögonen är linserna. Och vi får se hur de två typer av linser som används i glasögon, konvexa linser och konkava linser, fungerar. Ljuset bryts när det passerar linserna. Den ena typen av lins, den konvexa, samlar ihop ljuset. Därför kallas den också för samlingslins. Den andra typen, den konkava linsen, sprider ut ljuset. Därför kallas den ibland för spridningslins. Sen går vi kort igenom hur våra ögon fungerar och hur de två olika synfelen, översynthet och närsynthet, påverkar synen. Slutligen får vi veta hur man med hjälp av glasögon rättar till de här synfelen.